Det är inget nyfascistiskt. Jo, och andra säger precis annorlunda. Historikern Henrik Arnstad har en annan uppfattning. Journalisten och historikern, han har en annan uppfattning. Han skrev en bok om det här för 2 år sedan. En rasismkrig. Först och främst bekämpa rasismen. Det är rasismen som är problemet. Det är rasistisk normalitet. Starka rasistiska kraft. Rasism. Ja, det är tillbaka 1938 igen. Ja, det är så man bygger upp rasism. Detta är rasismens byggstenar. Och då också rasism. Och det är rasism. Som vet mycket väl att de är fascister. Nyfascism eller neofascism. Neofascism är fascist. Fascistisk parti. Nazisterna från 1930-talet. Fascistforskning. Fascismens ideologi. Ultranationalismen. Nationalism. En nationalist. Radikal och högerpopulism. Fascism. Neofascism, fascism, rasbiologi, kulturbiologi, nyfascistiska grenen, Per Engdahl-fascism, fascistiska styrpunkt, fascistteori. Vad är fascism? Kan man hitta det? Fascistisk agenda, rasistiskt parti som hotar svenska demokrati. Är Voldemort tillbaka eller Voldemort inte tillbaka? Och då måste vi varna för att demokratin är faktiskt hotad i Europa idag. Så absolut är Sverigedemokraterna ett fascistiskt parti. Då kommer Hitler till makten. En kommande fascism, förintelsen, skolexempel på fascism. Historikern Henrik Arnstad. Nej, jag har inte plockat ut en kandidatexamen i historia. Jag har inte poäng nog att plocka ut en filosofiekandidat. Jag kan inte kalla mig själv för filkand.